Senast var det 1984 i finalen i Tammerfors när Brock mötte en endast 18-årig Mike Tyson som gick sin sista amatörmatch. Matchen var jämn. Jag vann första raden, han vann sista raden. Mittersta raden var jämn. Domarna hade 59-59 plus till honom, så det var ganska jämnt. Vad visste du om Tyson före den matchen? Ingenting. Vad visste du efter? Ja, det var inte mycket.